Hej, idag tänkte jag göra en liten mix. Jag tänkte visa er lite grann här vad jag har lyxat till. Det är min lilla studio. Det blir en djup mix med, ja, ska man kalla det, dubbreggae och lite annat brusigt och gött. Planen är att det ska bli mix nummer 19 i min lilla serie. Det har stått lite still på den fronten och det har varit lite för dåligt, så det är dags att fixa till det. Först tänkte jag bara visa vad jag har lyxat till med här. Det är min MacBook Pro här som jag alltid använder när jag spelar både ute och när jag står och mixar i min studio. Och då kör jag Traktor live. Och en sak som jag har sett på så himla många andra videos som folk har gjort är ju liksom att jag har den här lilla skärmen, min 13-tummare, och det är ju lite så när man ska stå och leta låtar och sånt. Så jag har ju kopplat in Traktor på min jättestora skärm här bredvid. Eller jättestora, men det är 24 tum i alla fall. Och det kan man ju säga, en viss skillnad att behöva liksom titta jätte långt borta där, eller om man får det precis framför näsan. Och i min lilla setup här då så har jag ju min Pioneer mixer, och man kan inte fatta hur den blir så här. Den är köpt ny och jag har bara använt den själv. Och först trodde jag faktiskt att det var en kompis som slet på den på det här sättet när han stod här och mixade lite grann, men jag har väl insett att det måste vara jag själv som har gjort detta. Det är väl mina naglar som åker upp och ner, jag vet inte. Den ser ju riktigt illa åtgången ut, men den är ju i fint nyskick. Ja, hur som haver, min Pioneer mixer, DM800 kör jag med, och sen har jag mina små controllers, då Faderfoxarna. Och det här är väl kanske inte världens mest moderna lösning, men jag har hållit fast vid den här lösningen, och den översta här har ju de första två spelarna och den understa här har ju de andra två spelarna. Och här är det ju då, stoppa ner mina fingrar här, då har vi play och cue och sånt där, och ja, hoppa fram i låtarna och ja, scrolla i lister och lite annat sånt där. Så det funkar fint för mig. Och innan vi avslutar här då så kan jag ju bara spela lite kort här vad det blir för typ av grejer. Den här tänkte jag skulle inleda. Så ni fattar ju här, det är ju den poppigaste av de låtar som kommer vara med här som har lite högst tempo. Ja, lite den grejen. Sen tänkte jag att det skulle gå in på det här reggae-prylen då, som är lite liknande fast ännu djupare. Ja, så det blir så här lagom flummigt och gott som man kan lyssna på. Sitter och jobbar eller vill fundera på något. Mycket bra musik för det. Som sagt, nu med min stora, nya, lyxiga skärm jämfört med den lilla där borta. Jättestor traktor här framför näsan. Mycket, mycket lättare att använda för mig. Så får det bli. Får vi se om det här blir mix 19, om det blir så bra som jag har tänkt mig. Men låtarna är utplockade, allting är klart. Nu är det bara att tuta och köra. Så tills vi hörs nästa gång, ching chong, och så får ni se om ni kan hitta den här mix 19 någonstans ute. Den finns ju länkad som vanligt i min lilla grupp. Ja, då säger vi det, ching chong.